Ja, Tommy, jag tänkte vi skulle börja lite grann redan så nära som möjligt, alltså från igår. Ja. Det vad som kändes skönt, när du redan kliver in på scenen så kändes du både fokuserad och avslappnad. Ja. Hur förbereder du dig inför en konsert, om du ju nu gör det på något sätt? Jo, men det gör jag ju på många olika sätt. Det är inte så att jag tänker så mycket på musiken och låtarna, för de kan man ju liksom, va? Och jag är väldigt sällan nervös, för det handlar ju bara om att vara väl förberedd egentligen.